Har vi någon här uppe nu? Om vi har någon här inne hos oss nu, gör utslag på den blåa, vid den blåa lampan på golvet. Eller den vita nallen. Den får ni gärna komma fram och leka med. Och även den röda bollen. Det går inte. Jag sätter den. Ja, det kan vi göra. Kom fram här till oss. Vi vill inget ont. Har vi några barn här inne? Då går vi ner så länge. Då kommer vi upp senare.
igen. Nej. Det är några ungdomar som... Ja, nej. Bara en pinne kvar. Är det någon här i trappan som vill prata med oss? Känns det för en liten paus och återkomma? Ja, det gör. Den ena lyser en grön lampa och på den andra är den röd. Om vi har någon här inne så får ni jättegärna gå fram till någon av dem eller båda två. Vi har ett litet utslag så vet vi att du eller ni är här. Jag tänkte gå upp på övervåningen, fast det får bli senare sen. Men vi börjar här.
ni vill att vi ska gå upp istället, så gör ett ljud. Ni som är här, kan ni tala om ert namn? Jim heter jag och Maria filmar. Och har vi någon som är fast i huset? Pappan som låst in barnen i rummet på övervåningen, är du här? Vi gör så att jag tar fram en PNB, så får ni spela lite på den. Vi sätter den här och så riktar vi den emot dörren där vi. Så. PNB:n är er favorit att leka med. Så ni får jättegärna gå fram och leka med den. Finns det någon som är intresserad av våra leksaker vi har här inne? Eller så tar vi och går upp på övervåningen direkt, så avbryter vi här då. Och tackar jag för mig, följ gärna med upp. Då är vi på övervåningen.
kan du stänga dörren för oss? Eller sparka ut bollen? Var det du som sparkade ut bollen innan? Eller sparkade in den? Jag vet att du är väldigt nära där nu. Jenny? Ja, gör det. Ge järnet och sparka in bollen. Vad heter du för något? Om du är så nära spellåsen nu, kan du gå bort och röra på nallen eller bollen? Eller så får jag stänga av låsen lite. Annars får batteriet slut. Du är väldigt nära oss här nu. Är du pappan som låste in barnen? Nu är du väldigt nära. Kan du rulla bollen? Eller så stänger vi av. Vi får stänga av det snäll. Annars så dränjer det hela batteriet. Vad heter du för något? Vill du att jag sätter på speldosan igen? Ja, den är bra att kolla. Har vi någon annan ande hos oss?
Du som pratade med oss, eller med mig här nyss. Vad heter du? Som har dött här? Finns det någon här? Är någon som har dött här i den här sängen jag sitter? Ni barn som har dött? Finns ni här? Det finns en leksak på bordet där man rör så på de här förlåten. Är någon som vill prata med oss? Jag heter Maria. Någon som filmar helt i din. Vi vill bara prata med dig. Det är inte lika jobbigt här. Ja. Nej. Men jag ser väldigt många av här inne. Man känner sig inte ensam här inne, men obehaget som finns på övervåningen finns inte här. Någonting. Djupt ifrån köket hör de, eller från hallen. Energierna som vi har här i rummet. Ni får komma fram till oss och göra vad ni vill. Dra mig luvan eller dra mig, jag har en tofs. Jag har kortbyxor på mig och ni får jättegärna. Vi har närvaro. Ja, lysande. Ni får jättegärna riva mig på benen om ni vill. Vad heter du? Vad är det som är klart?
änden. Klar änden. Jag heter Maria. Vad heter du? Så. Vet du vilket år det är? Vad har du för anknytning till Frammegården? Har du arbetat här? Som gjorde de här knackningarna jag hörde nyss. Det hördes två knackningar från köket. Ja, det gjorde det. Och likadant någonting från hallen. Vid entrén. Ja, en duns. Ja. Är det du som har gjort de ljuden? Mörkare. Ja, det är mörkt här inne nu. Det enda som lyser det är... Befinner du dig i ett mörker? Kan vi hjälpa dig? Kan du se ljuset? Mannen. Jag försöker sätta mig lite, men jag ser inte ett skit. Nu ska vi se, gör vi så. Jag ska filma lite så här. Sätt dig jämt med eller så. Jag ska flytta in lite. Gör vi så. Och så vrider vi den nu. Oj, gör vi så. Gör vi så. Du som var här nyss. Jag satte just en leksaka på bordet som du kan använda för att få kontakt med oss. När du ställer dig framför den så spelar den. Du som var här nyss, vill du prata med oss igen? Du ställer framför den här så gör den så här. Visa dig för oss. Ge oss ett tecken på att du är här. Ja.
Det finns en spinett på övervåningen som byggdes av den som byggde Bellmans luta. Och det låter precis som den, det kom toner från den i Ghost Radio. Utan att du har närvaro, det tycker jag är lite konstigt. Ja. Det är en paranormal känsla. Ja. Det är som om det kommer korta toner och sen brus, och sen kommer det korta toner igen. Mm. Nu kommer igen. Vi fortsätter. Det är som någon trycker på samma pengar. Närvaro. Lysande. Vem har vi med oss? Jag hör hur det spelar. Är det du som spelar på spinetten? Hur kommer det? Jag känner att du är här. Så. Eller var det en han? Mm-hmm. Ja, det är en kvinna. Heter du Kerstin? Va? Jag läste en släkt. Karta här innan idag om ni som har bott på den här gården. Och den som överlämnade dödade. Vem var det som dödade? Ja, vi är ju... Livet på andra sidan. Ja, det kan man ju säga. Ner, sa Robina. Ja, ner. Är du i källaren? Är du försvunna? Vill du att vi letar efter dig? Ja, det kan man ju säga att du är. Vi ser dig inte. Du visar ett tecken på att du är här. Om du är här hos oss, de tre klädesplaggen som hänger vid dörren mot köket här inne i likrummet. Kan du röra dem så vi vet var du är någonstans? Bestrider. Ja. Vill du inte göra det? Närvaron försvann. Ja, det visst. Men den kommer att gå här. Ja, det gör den. Oj, det var den. Nu känns det inte på gången heller. Ja, nu känns det ju... Från er. Ja. Är det någon som pratar med oss här nere? Det här huset består ju av minnesenergier. Finns det någon energi här som har kommit till detta hus för att dö?
Då bryter vi lite grann här. Har vi någon med oss här uppe nu? Rör på den badbollen som gjorde innan idag. Kan du göra det? Eller göra ett ljud? Det är så häftigt, det är galet häftigt. Jag hinner inte mer avbryta. Och så sker detta. Bollen rullar in. Fantastiskt. Vi ska göra ett nytt försök. Maria, har lust att hämta bollen? Lägg dig igen. Så får vi se. Maria hämtar bollen igen. Du som sparkar, kan du göra det en gång till? Jag skulle bli jätteglad om du kunde göra det. Dockan rör sig inne i rummet. Dockan rör sig. Om ni tittar noga så rör sig clownen där inne. Den rör sig sakta. Ta den energi ni har från oss. Och så sparkar jag iväg bollen igen. Kan ni sparka ut den denna gången? Jag ser att clown. Kan ni röra den lite till? Eller kan ni stänga dörren på något sätt? Om jag knackar här vid, kan ni knacka tillbaks? Ni får jättegärna leka med bollen. Och ni har fler bollar där inne, ser jag.